Ja, Niklas Lasu, äldst av utspelarna i laget numera, längst bak i bussen. Det finns någon form av makt över det skulle jag säga. Eller vad säger du om det? Ja, du frågar ändå mig om du fick sitta bredvid mig och tur som du är så är du nog god gubbe, så det är helt ok. Lasse ser inte så intresserad ut. Nej, vi låter Lasse sova tror jag. Ja. Tömmernäs kanske vill snacka lite med Kalle. Du frågade om vi skulle byta plats. Är det någonting fel på platsen du har eller? Nej, den känns ganska bekväm ändå tycker jag. Men det brukar alltid vara den som är äldst. Jag vill inte känna mig äldst här så. Men vi får se vad det tar vägen. Du är ju faktiskt ganska gammal nu så ja. Otto, ja, jag vet ju att du är yngst i laget men du har fått en rätt tråkig plats här. Precis bredvid dasset och en enmannaplats vid trappan. Hur känns det? Nej, jag hade väl inte så mycket att välja på så jag fick ta det som blev över och jag satt där förra året och det funkar bra. Jag brukar slänga upp benen på soptunnan där så det är bra. Skönt att se att grabbarna ändå njuter av tillvaron här oavsett vart de sitter. Det är ett stort plus tycker jag. Nu är det så att Joel inte finns kvar i lag längre och mediateamet här har fått lite mer permission att gå runt och göra lite sådana här grejer. Och satte de mig på det här. Så jag tänkte kolla med våran nya kapten här. Vad brukar du hitta på vid bussresorna? Ja, vad gör jag? Jag brukar med min bra bok. Korsord finns alltid med också. Därför han är våran nya kapten. För att han gillar att göra saker som är lite mer intressanta än att kanske sitta och kolla på TikTok som många andra gör. Jag tycker det låter jäkligt bra. Man blir smartare, intellektuell. Ja, kul att höra tycker jag. Här har vi en jävel som sover också. Vi ska inte säga någonting, men han är... Han är också rookie. Han har med sig filt och hela grejen här. Alltså rutinerad sovare på buss verkar det ändå som. Men ja, vi låter han sova vidare tycker jag. Tjena kompis. Tjena. What's up? Mycket bra, mycket bra. Mats Douglas here. What are you trying to do on the bus? On a normal bus day? You watch TikTok or do you read a book? Which is the preference? Maybe. I watch the TikTok. Okay. So not like Max. Max would read a book. He's probably the only guy so far. Du ser ut som en riktig rockstjärna idag. Jag är det. Det är Christian Folins tillbaka på toren liksom. Ja. Det här är så det brukar se ut. Ja, jag och Nesse brukar styra skeppet framåt. Och nu är vi tillbaka här, du vet. På väg till Strömstad. Ja, men du känner ju mig. Jag har ju en liten tendens att bli lite åksjuk ibland. Så att jag brukar sitta här och hålla koll på vägen och... Ja, nej, men det stämmer. Jag har åkt med Christian på många olika sorters bussresor. Men... alla typer av bussresor han har åkt på så har han blivit åksjuk. Och det är ganska bra om Christian är i form när han kommer fram. För vi vill inte ha en åksjuk defensiv pelare där bak på blålinjen. Liksom. Så nej, men det låter smart. Sen så brukar jag hålla koll här i början så att vi kommer rätt. Men ofta kvällar så är det mer iPads eller en bok. Ja, en till som läser bok. Det är kul att höra. Många kollar på TikTok. Det är du och Max som läser bok så det är alltid något. Ja, det var de grabbarna som var vakna som man kunde prata med. Några kanske skakade lite på huvudet när jag gick förbi eller sov så. De låter vi vara. Alla måste ju ändå få sin egen tid också. Nu ska nog faktiskt jag gå och ta en nap också. Så ja, vi får se när vi ses nästa gång.